Så här lagom till andra kvartalet 2013 har Adobe Connect fått en ny efterlängtad podd, Accessibility Podd. Precis som med andra poddar så måste du vara host för att plocka fram den. Och du hittar den förstås uppe i poddmenyn. Accessibility Podd kan öka tillgängligheten på två olika sätt. Dels genom att transkribera det som sägs och dels genom att direktöversätta. Och hur den ska fungera bestämmer du genom att låta en eller bägge knapparna vara markerad. Och vilket språk som ska vara standard, det ställer du in under meeting. När Accessibility Pod är aktiverad så är det bara att slå på föreläsarens videokamera. Hej kära studenter i KUL 104. Idag är det den 1 april och som ni vet börjar nästa delkurs nu.